Jag vill säga att vi börjar med er som ser det här på YouTube. Och er som ser det här i efterhand på Twitch. Hej och välkomna till en ny video här på min kanal. Jag är lite sjuk. Därför är jag hemma. Men tänkte vi spela in lite. Vi kör lite helikopter. Vi är i Karlstad just nu. Men har vi Karlstads flygplats. Tänker vi kommer flyg på låg höjd. Ska vi försöka med. Så att jag har småbilar på det här. En lite småbilar. Så här ser det ut då. Kan även appen. Skrivit sig. Vi ber av att det här håller vi. Vi drar. Oj. Joysticken försiktigt framåt. Vänta, så se. Det är frost bara vi inte har på det. Vi kan dra igång lite utav ett bladvinkel 66. Släpp last. Tant kan vara så. Oj, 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 oj. Jag har inte lärt mig kontroller där riktigt än. Det ska vara så, det här ska vi... Oj. Snygg, men... Det är någonting. TW. Så. Ni får gärna prenumerera på min YouTube. Följ med här på Twitch. Och tryck på din klocka. YouTube som visar ni nästa gång jag har live. Så då, men nu drar vi väl igång då, men det här vill jag ju inte funka så kanal. Nu strejkar det här för mig. Jag vill inte ha min live, och det är väl inte min kanal bara. Så. Måste in i video, studio. Där ska vi ta bort.
Så, ska vi se, då ska vi dra den framåt försiktigt. Väldigt hög höjd. Vi ska gå ner. Inte så mycket, men så där. Försiktigt fram. Joysticken. Nu kör jag på handkontroll. Och stått lugnt och försiktigt så bra. Så här till höger. Det är nog konstigt med helikopter i det här. Ni vill skruva åt höger hela tiden. Det är med. Vi höjer väl här till 100. Går upp på så hög höjd. Max ser. Sätter dem på. Där ska vi klicka. Den här ska vi dra ner då till 80 där så. Nu har jag för mycket. Vi får ner på låg höjd till 70. Fram. För joysticken försiktigt neråt. Tror jag är för mycket. Tänker sen ska vi gå över till jetplan och kör. Kommer så långt, nu står vi bara still och hovrar. Vi är precis bredvid flygplatsen. Så att jag vet inte vad det var. Det blir lite åt vänster. Där. Det
antar jag från flygplats. Så det går ju. Vi tar det sig faktiskt framåt. Cirkulerar vi ju bara. Oj, oj, oj. Så. Ah, nu är jag som släppt. Jag måste hålla emot lite. Den för fort. Jag släppt för fort. Ska vi se då. Ska se hur det kan. Så ja. Joysticken sakta och försiktigt framåt. Små steg måste göras helt enkelt. Det är lite tråkigt, men... Ja, det här är absolut ingenting nu. Tryck jag ner lite. Så det blev för mycket. Vad var det då? Fan, nej. Nu för nava. Jag har mycket knappar så jag orkar fan inte med. Vad händer då?
Då går det bra. Åh nej, det gick inte bra. Felkursindikator. Aha, ingen kurs inställd. Vad är det då? Vänster, runt till vänster, runt till vänster. Vi kan släng till vänster lite. Så. Ner. Låg höjd. Samtidigt så skjuter jag. Jag just gick en svart och framåt och höj lite grann. Det blev hård landning. Det var inte meningen. Tänker att vi ställer oss här ett väg. Jag har fordon på det, går upp och in och sånt. Ja, bilar och annor. Oj. Vi ska inte göra så här. Hålla den igen. Fram lite. Det kom ingen fordon här. Vill gå upp då så får vi flyga. Ett vägen får vi se. För någon fordon borde vi se tycker jag. Där har vi ett. Den vägen åker det. Vi ser. Oj. Nu gick det fort. Där blev en dunk. Oj, jag vill bara... Nej! Här ser ni. På vänster till det här har vi ju fort. Vi ska gå ner här. Oj. Ja, det där var dumt. Jag ska ju bara styr med. Pedaler då.
Nej, nu är jag där igen. Fan. Säng med pedaler då. Ner. Och ner. Kommer det ett fordon. Gå upp. Inte så mycket. Nu tappar jag kontrollen helt och hållet här på det här. Helkursnavigering, åh tack, det har jag märkt. Där kom den bil som var lite buggad. Lät gräs inte blåser, har det inte fått in. Ja, då ska vi blockera vägen för dem. Vad händer? Vi åker förbi. Där hoppar han bara fel. Där försvann han. Nej, nu kom det ju två bilar. Ner. Fort. Uff. Här då ska vi... Ja, vi gör så här. Vi laddar väl in på... Åker till vänster. Väldigt dött i chatten, men många vill i skolan. Nu gör vi så här. Svörs. Gör. Se här då. Ska vi slå av allt batteriet. Och... Tillbaka. Så gör man. Man slår bara av batteriet. Det var halvanda. Segelflyg. Det ska vi inte ta. Jag är urdålig på det. Vänta, flygförhållande. Molnigt och sol här. Då ska vi se, då ska vi ha flygförhållande. Live. Karlstad sol, men vi ska inte Karlstad. Den där testar vi sen. Jag känner för att vi ska dra upp nu. Vi kör på det planet sen. Vi kan börja med mitt jet. Jag har flygbrister här. Här är flygplan. Och den. Och så ska vi se. Så. Välj avgång. Lite. Nu var det väl bra då. Mm.
där och då har vi först här. Där anpassad. Anpassad som avgång. Flyg. Ta lite ett plan. Helikopter och jet. Nu blev det där då. Där så. Klar. Då kör, oj. Just det är faktiskt snö här. Det var roligt att jag med det. Faktiskt nu här. Här har vi Lämpfors. Nej. Här. Och här. Där har vi skolan. Bra. Där är Ica, Co. Här nere. Jag vill stiga. Längsamt, man kör igen. Det här som går bort och stönar och så där liksom gubben som kör. Han är utsatt ju för ner det är geo-appet. Över trädpapperna. Låg. Oj.
det är här kring. Så klar blått som det. Där har de tegnerskoder, ja. Här då, här då, här då. Åh, nej, nej, nej. Så, här ska vi parkera. Fan var det? Där sköt jag av mig här. Nu är vi så här då, att vi går till huvudmenyn. Vi kan ta snabb flygtur med det här. Fanns blandat. Då tar vi den och så tar vi Karlstad. Vart kom vi nu heller först? Dit skulle vi inte. Vi skulle till Karlstad. Flyg. Någon skratt till att det som man kunde ha rök. En färdig rök på. Nej, det är snö tycker jag. Överallt. Ja, i och för sig jag körde ju att det var... Lättmannet plan. Så vi skulle bara haft en längre ban. Jaha. Så var det som var fel. En ratt. Fel här också. Funktion. Jaha, så halt ur funktioner. Gasreglage, alltihop ungefär. Ur funktion här då.
Här var det ju någon, men det var ju inte en kurör. Jävlar, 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 jävlar. Gud vad Partial var irriterad om det gick. Det bodde. Här och så kommer det ett stort propellerplan gör långt. Gå in över. Ja, hus och bråd här. Vi går ner då. Vi gör kände bättre. Lägger en stor skugga också. Här kommer det hus. Och här kommer vi. Står på en plan. Rakt över. Nej, jag är ju i 3-12. Det hände absolut ingenting. Nej, jag krockar. Gud, det. Sen vill jag släppna här på sail. Flygplanen. Turbo Jet. Här ska vi absolut dit. Oj. G36 Griffen. Nej, Griffen. Vad fan är det för plan? Om du menar typ G39 Griffen. Men det får inte hit Griffen, så det är adapt till Griffen. G
tror det är JAS-39 Gripen som menar, men det får inte hit Gripen. Det där. Så farligt händer. Du ser, det är ju Gripen. Eller? Jo, där är. Vänta, jag kommer snart. Jag måste ta vatten. Vi tar en paus. Thank you.
Det är ju JAS det. Det här. Det ser man ju på det här. Vingarna. Ja, här ser ni ju klassisk gripen. Ser ut som en julgran. Nästan. Här har vi självstammen. Lite två grenar som sticker ut. Toppen. Och så kommer de tjockgrenar ut. Här nere. Det är lite som en julgran kan man tänka sig. Det är vad jag tycker. Ser man tydligt, ja. Så det är ingen fråga. Här har vi liksom en military gripen också. Så det är ju JAS 39 gripen. Och istället för en JA så har det ett G. Och så istället för gripen har det skrivit griffen. Griffin. Det är smart tänkt. Äta. Tillbaka och så går vi till ja här. Så riktigt på dem. Lite allt möjligt. Här har vi den grön. Nu är det roligt att se det. Nu är det att jag har lagt till den. Oj, ja. Titta så jättenoga. Här har vi. Klassisk. Flyger väl vidare. Byter vi även plan. Ska jag ha. Här. Blekade till min skärm här.
Så. Vi påbörjar väl och så tar vi avgång. Karlstad. Fortsätt. Kör väl då. Vi laddar upp motorerna. Vi har igång efterbränning på bil. Och vis. Jag vet hur många har sagt att det finns inga fordon. Att ja, då åker fordon vid en väg, ja, men då är det rätt för att Microsoft Flight har inga fordon. Men det har de faktiskt. Lämnar Sverige. Danmark. Kanske att vi är i Småland snart. Vad står oss intresse? Ifrån jag kör på TV:n.
Bla. Oj, det var något helt annat. Ja, det är inte bra. Gör oss Nord. Rör mig nord. Oj, inget bra. Jag skulle röra mig söderut.
klart vi har batterier. Skit som inte fungerar alls. Akterkrok. Om jag ska in på Gotland och prövas ju mot, ja, det.
laga. Vi är på väg mot Västerås då. Vi ska in på Västerås flygledning. Flyger vi ju norrut, för att solen ligger väl... Nej, men solen ligger söderut nu, ja. Jag tänkte det är ju så bra för att... Jag bor inte så långt från skolan, så jag vet ju att mitt höger nu blir norr och mitt vänster blir söder. För södra skolan ligger söderut och norra skolan ligger norrut. Vad är det för skillnad på dem? Södra har liksom dagis till femman och så norra har sexan till nian. Så det är liksom högstadiet. Så du går i sexan går du på mellan fortfarande, men då går du över till högstadiet direkt då. Vi är ju 4 år på högstadiet.
Det kanske inte är så roligt att titta på när jag flyger, jag vet inte. Men jag lägger upp det, för det finns ju det som tycker jag vet. Som är intresserade. Beskriv lite vad ni vill se för simulatorspel. Krav måste finnas på Xbox eller PS4. Är det bilspel vill jag helst ha till PS4 då. Till PS4 tar jag ratt. Ringt för dig. Pratar oss alltihop här. Vi gör så här då, att vi går ner bland. Bakåt. Jag vill till svara. Jag räknar mitt svar. Vi avbryter. Tack.
för att ni har tittat så får ni en fortsatt trevlig onsdag. Får ni en bra dag. Så hörs vi också i nästa stream eller video. Hejdå.